Det är lokal fiskare rätt utanför Bergen som har fisket där. Och det är, då är det både miljövänlig, bärkraftig och det är det bästa vi kan ha. This is very fresh. Yeah. And really nice. This is the heat. This is the best now on the this time of the year. And here we have a ling. No, bossman. No, long yet. Ling. Ja, vi har ju det sånt att du kan komma här och så kan du handla och ta med dig hem och laga till själv. Eller du kan plocka ut egentligen akkurat vad du vill. Och så får du representerat och lagat och spist här i restaurangen. Färska får du sen. Då är du ute och fiskar själv.